Men var på valle i Setesdali, där man skulle spela upp en dans. Men hade kört ifrån Bergen och var hökelig utan stans. Då vi kom fram, stod där en man och sa: välkomna ska ni vara. Allt det här unesporet, vad ska man spela, är det här eller där? Han sa i min far, i kan och spela, och i kan och spela kan i fan och i vän. Så tappa han och fem liter öl och sa strängt, drick du ner. I min far, i kan och spela, och i kan och spela kan i fan och i vän. Det var en Setesdal och en Omdaling, så träffade ett par Valle Café. Och när man skulle äta, så var han mat av alla slag. Då man plötsligt såg han Rune, inte var i lag. Men då han kom, då sa chefen på Valle Kro och Motell: men här är inte mer mat, men där är pulse bort på Kjell. Han sa i min far, i kan och spela, och i kan och spela kan i fan och i vän. Så tappa han och fem liter öl och sa strängt, drick det ner. I min far, i kan och spela, och i kan och spela kan i fan och i vän. Det var en Setesdal och en Omdaling, så träffade ett par Valle Café. Träffades på kafé. Den ene var från Setesdal, den andra från Dalé. Och då sa han ifrån Setesdal: ej min offan, i kan och spela, och i kan och spela kan i fan och i vän. Så tappa han och fem liter öl och sa strängt, drick det ner. I min far, i kan och spela, och i kan och spela kan i fan och i vän. Det var en Setesdal och en Omdaling, så träffade ett par Valle Café. Det var en Setesdal och en Omdaling, så träffade ett par Valle Café.